Hej och välkommen till en ny video att spela med mig. Igår har jag redan byggt ihop klätterställning. Idag i andra delen ska vi fortsätta med allt annat. Här har vi redan alla saker för att bygga upp staketet. Det ska ju alltid finnas ett staket så att barn inte kan springa på vägen. Därför sätter jag ihop alla delar här. Man kan sätta ihop dem på rakan eller runt hörnet. Det bestämmer man helt själv. Grunden kan man bara klicka in. Även med en slags av lås så man kan låsa grunden även. Så, nu var den stängt och nu var den öppen. Och sen finns det två kulor som man kan sätta på stolparna. Och så ska det sättas några stolpar i ändarna såklart. Så, det ser verkligen fint ut nu. Som lovat finns det en karusell även, som man kan väldigt enkelt sätta ihop. Sen finns det såklart några handtag där man kan hålla i sig. Så. Och karusellen klar redan. Än så länge är lekplatsen inte öppen för alla. Här finns det ett träd som jag har förberett redan. Det finns några blommor där nära. Sen en till, det är en liten buske som också har några blommor. Ja, jag ställer den dit. Och sen är det såklart en bänk som följer med. En sak till, det var en gunghäst som följer med, som består utav tre delar. Ja, då är den redan klar snart. Så. Det är nästan ingen plats kvar här. Lekplats utan besökare är inte verkligen tråkigt. Ja, här kommer en första, en ekorre. Ja, det kommer en till. De två får nog söka en fin plats i träd. Fågelmamman kommer att lägga sin näst med alla ägg in i trädet. Hon vaktar sina ägg väldigt bra. Nu saknas det bara barn. Ja, här kommer de redan. Det är Maja, Tovi och Micke. Och Maja har rött hår, en liten väska. En rosa klänning med gula ärmar, lila byxor och passande rosa skor. Och hon får den åka ner för rutschkanan. Oj! Sen har vi Tobi. Han har en orange tröja, en gul västa, beige byxor och bruna skor och en brun keps. Och så har vi Micke. Han har blå tröja och ljusblå byxor och beige skor. Han vill verkligen gärna och sitta på gungan. Oj. Han ramlade.
Men får de här barnen spela helt själv på lekplatsen? Nej, där kommer två mammor. En mamma som har en stor mage och väntar till barn. Hon har en vit jacka på sig, en randig tröja, bruna byxor och svarta skor. Sen har vi en till mamma med svart hår. En med en kortklippt frisyr. En lila jacka och grå byxor. En svart handväska. Nu är alla på plats och nu kan man sätta igång. Och det var den videon. Jag hoppas att ni gillade den. Och om ni vill att vi ska göra en video med en liten historia, med en liten story, skriv den i kommentarerna. Vi har gjort det redan tidigare till badhuset. Så ja, skriv helt enkelt någonting. Jag kan tänka på massa saker. Och ja, ge oss en tumme upp så länge och så hörs vi igen nästa gång. Hej då!